Vad heter du? Johanna. Jag har åkt Ungdomsvasan en gång. Det ja. Finns faktiskt en video på det. Och kommer du ifrån? Falköpings AIK. Och hur känns det att vara här på plats i Mora på Ungdomsvasan? Det känns bra fast lite pirrigt. Bra uppvärmning också för hemma att göra. Det kommer ni se i klippet sen. Det roligaste är väl att jag säger så här. De frågar om vad jag har för plan. Och då säger jag att jag ska lägga mig som tvåa. Och sen ser man så här hur jag har svårt att hänga med liksom. De filmar efter ett tag in i loppet när jag ligger kanske, ja, jag vet inte, tia någonstans och är helt slut typ. Men ja, då hade jag stora ambitioner, men det lyckades inte riktigt där då. Hallå Johanna. Hej. Känns det bra nu efter loppet? Ja, fast det var väldigt jobbigt. Kan du berätta hur du la upp det? Jag körde lite hårt i början och ja, det var jättekul tycker jag. Ha det så bra. Ha? Hej då.